Tjenare, tjenare, välkomna till ett feast. Var hälsan alla underbara jordekrigare. Och välkomna, fan. Det här går inte bra. Jag har liksom försökt ta den här tagningen nu 3 gånger här. Men här är då jag, Christian, och är väldigt särligt lite morgontrött här på morgonen. Har precis varit och lämnat barnen på dagis. Ska snart till kontoret och liksom starta liksom, ja, vad ska man säga, själva dagen. Men jag känner att jag kommer liksom inte igång ordentligt. Vänta lite. Sådär, kära vänner. Nu kör vi omtagning. Tjenare, tjenare, välkomna till ett feast. Var hälsa den underbara olika. Som jag känner nu att liksom energin, den bara sprudlar. Och jag är något otroligt liksom lycklig att just du som tittar där, just du sitter och kollar på den här egentligen helt onödiga videon, när vi då ska ta med er liksom en hel dag på äventyr. Eller ja, en hel dag på äventyr och äventyr. Visst, ni ska då få följa med liksom en hel dag med oss, en vardag i vårat liv liksom. Jag har då precis varit och lämnat barnen på dagis. Doris, jag vet inte vad det som har hänt med hennes rygg efter att vi då kom hem ifrån Mexiko. Alltså det var ju då liksom, det är en väldigt lång resa, så det var liksom väldigt, väldigt, väldigt många timmar på flygplan, på buss, på bil efteråt. Och Doris rygg sa helt enkelt ifrån och nej, den vill inte samarbeta längre. Och jag tror nästan vi måste uppsöka en kiropraktor eller något inom den närmsta tiden, om det då inte blir bättre. Men idag, kära vänner, ska jag då, ja, helt enkelt ta med er en hel dag av våran vardag. Och nu är det som så här att i några videos som vi då har släppt, så har vi då berättat om en grej som då Greger hatar här, och det är då att bada. Och då så har vi fått väldigt mycket kommentarer om att ni vill att vi då ska ta med er, ja, när vi då badar Greger och visa liksom, alltså han blir verkligen tjurig. Så jag tänkte att idag så ska ni då få följa med en hel dag. Vi ska till kontoret, vi ska packa, och sen så tänkte jag att vi tar och tillägnar denna dagen till Greger. Vi köper lite hundleksaker, vi går ut på lång promenad med honom och bara har det allmänt gött, för att kompensera då för att ikväll ska ju han då få bada. Och alltså, det är ju egentligen ingenting fel med att bada, men det vet ju liksom de flesta av oss människor vet ju det. Men Greger, han förstår inte riktigt det. Vi måste på något sätt liksom, bara för att Greger hatar att bada, så kan vi liksom inte strunta i att bada honom. För alltså, han börjar ju lukta, ja, hundskärt efter ett tag. Och engelsk bulldog, eller hundar i allmänhet, börjar ju då lukta efter ett tag. Så vi ska då bada honom idag. Han har tyvärr inget val. Men nu tar vi och sätter igång med själva dagen. Alltid när jag startar dagen, eller Doris startar dagen, så börjar vi såklart med att gå upp. Vem startar inte dagen så? Sen tar vi helt enkelt Jason till skolan och Kataleja till förskolan. Men det har jag redan gjort. Och därav så tar vi och ber oss mot kontoret för att packa ordrar. Hej då, killen. Hej då, killen. Hej då, Gregert. Hej då, Gregert. Hej då, Doris. Hej då. Ja, jag vet, kära vänner, det är tvättdag där och att vi har typ 4 stycken olika bäddlakan. Du får ha en bra dag, Doris. Krya på dig med ryggen. Hej då! Hej då, igen, Greger! 12 rounds, ding ding. Sick and tired of the whole damn thing, yeah. Stick a move in the ring. You can hit me with the words you fling now. You're never gonna keep me down. You're never gonna keep me down. No, no, no. You're never gonna keep me down. You're never gonna keep me down. No, no, no. Be lucky if I stick around. Maybe foolish, but I ain't a clown. Välkomna, kära vänner, till Los Corpus Headquarters då, då. Det är då här liksom det magiska sker. Inte i soffan där bak, utan snarare liksom, snarare här, bakom mig här. Här har vi då alla våra kläder. Här har vi då Foxman, som han då kallas. Vi frågade på Instagram vad han skulle kallas, och ni bad då att han skulle heta Foxman. Men han har ju då Los Corpus kläder på sig just nu. Här har vi lite kläder, och som ni kan se, alltså vi har inte mycket. Det här, häromdagen tog vi in massa mössor, och det här är det enda vi har kvar. Det är liksom, det är bara det som finns. Se hoodies här, det här är liksom i stort sett allting som finns kvar. Det finns fortfarande ganska så mycket Los Corpus vanliga hoodies, men ja, som ni då kan se, det har börjat liksom bli lite av det också. Så ni får helt enkelt passa på om ni vill ha någonting. Vi kommer att fylla på vart eftersom fler. Vi kommer att ta in fler grejer liksom. Mycket saker på gång, men Rom byggdes då inte på en dag. www.loscorpus.com. Den här videon blir då i samarbete med Los Corpus. Och nu när jag ändå har er här, så tänkte jag berätta om en liten tävling som då
Dirtwater Fox Brewery har. För att som många av er vet så släppte vi då en ny smak för ett tag sedan, strawberry cake, det är då jordgubbstårta. Och väldigt många säger att den här smaken är god och alltså det värmer något enormt i våran hjärta. Och jag kan säga som så här, om just du skulle göra en sån här testarvideo när du testade en sån här strawberry cake-video, ladda upp den då på YouTube och sedan tagga Let's Feast, så kan jag lova dig, vi går i stort sett varje dag in och kollar efter just folk som testar våran läsk och sådär här på YouTube. Och vi går alltid in och kommenterar, kära vänner. Så från och med idag, om du laddar upp en YouTube-video där du testar läsken och lägger Let's Feast i taggen, så kommer vi då gå in och kommentera och kolla på när du testar läsken. Men ja, kära vänner, just det, alltså nu kommer ju av mig helt när jag bara sitter och pratar här. The Dirtwater Fox Brewery har just nu en tävling där du har chansen att träffa just oss. Och själva tävlingen är då väldigt, väldigt enkel. För nu är det som så här att det är liksom, det pågår en tävling ute bland alla ICA-butiker i hela Sverige, där då den ICA-butiken som säljer mest strawberry cake under nu mars månad, den butiken kommer vi då komma till en hel dag och liksom besöka och träffa alla er. Så om ni helt enkelt vill ha chansen att träffa oss, allt ni behöver göra, gå till din närmaste ICA-butik, köp strawberry cake och ja, så är helt enkelt den butiken med och tävlar. Och som sagt, den butiken som sålt mest, den butiken kommer vi då komma och besöka nu efter mars någon gång. Men i alla fall, kära vänner, det är dags att sätta igång med arbetsdagen, så nu tar vi och börjar packa. See they be moaning about the hard times, don't wanna do the work, but the work is where the hard times meet the good that goes berserk. And while you're stressing out and being all depressing, I'll be learning lessons right and working hard and fighting every chance I'm getting. I know when I'm doing it right, I know when I'm doing it wrong, I know when I'm doing it better than anyone else on the scene when they're calling me Don. I know how to do this thing and I rap. Sådär då, kära vänner, alla orderna är då packade och det är då dags för mig att börja fara ner mot DHL för att då skicka iväg alla dessa, så att alla då får dem så fort som möjligt. Men nu är det ju som så här att idag ska vi då liksom, vi ska liksom ge den här dagen till Greger då. Och just det, som att han ska bada, ska vi ut på lång promenad. Och jag tänker att vi ska ta med tusan gå och köpa en ny hundleksak åt honom. Ursäkta, jag håller på att nysa. Och bara sådär, lite nysmagi senare så är vi då här i affären. Och nu ska vi då kolla vad vi då ska köpa till Greger. Vi är då här inne på Jula och ska se lite vad han tycker om. Alltså grejen med Greger är ju det att han är ju då en ganska stor hund. Han har väldigt mycket muskler under alla, vad ska man säga, hudlager och så här. All hud som floppar, så här, en väldigt stark hund. Och det var, tror det var typ en sån här vi köpte till honom sist. Och alltså, han, jag skojar inte, han bit sönder den kanske 10 minuter ungefär. Ni kommer då få se senare, men när han leker med någonting så här liksom, liksom verkligen sliter sönder det. Så jag måste försöka hitta någonting som är liksom väldigt hållbart åt den, samtidigt som någonting som piper, för det är... Ja, jag tänker vi gör som så här. Vi tar en sån här anka och jag tror den här kommer gå sönder ganska fort. Men ni ska få se vad jag menar. Vi tar den här, jag tror den kommer inte hålla ganska så länge. Men ja, nu är vi i alla fall färdiga här i affären. Nu tar vi och beger oss hem mot Greger. Chilivippen, så är vi då hemma igen. Och nu tänkte jag, just det där ordet chilivippen, vet du vilken film det kommer ifrån? Jag kan förstå om ni kanske som är lite yngre som kollar på den här videon inte kanske riktigt vet vad det är chilivippen är ifrån. Men om just du vet vad chilivippen är ifrån, vilken film, gå ner i kommentarsfältet och kommentera. Kolla, vem har vi här då? Hej, pappa har köpt en liten grej till dig. Okej då, ska vi visa här då. Kolla nu hur han reagerar. Gregory! Jag vet ärligt talat inte varför jag tycker om att säga så, men det är lite, alltså typ, jag tänker såhär, en asiatisk äldre man. Gregory! Jag vet inte var jag fått det ifrån. Nu ska jag försöka öppna den här ankan med en arm här. Och ska ni få se hur pass våldsam Greger blir när han leker med de här. Alltså, han är ett vilddjur. Han är liksom inget tam liten engelsk bulldog. När han liksom biter tag i den här ankans nacke, han blir liksom, ja, ett vilddjur. Kolla själva. Kolla vad vi här då, kolla. Vill du ha den? Vill du bita nacken av ankan? Gregory! Kolla nu. Slakta den, Greger! Slakta den! Kolla nu! Kom och vila nu, kolla! Kolla snart, snart kommer det. Åh, känner du dig? Känner du dig som en riktig vildhund nu, Greger? Åh, du känner dig så här, du känner dig så maskulin och så dominant. Du bara slaktar den där lilla ankan. Kolla, man liksom, man retar upp Greger lite, så kör han så här krokodilkast med huvudet. Kolla nu! Är redo, Greger? Kolla nu! Ta den då! Ta den då! Kolla nu, nu när jag släpper, jag har liksom retat upp honom. Han tror det är ankan som jävlas med honom. Kolla nu! Kolla nu, nu går det iväg. Krokodilkastare! Där kommer krokodilkastare!
Ja, alltså jag kan nästan sätta pengar på att om 10 minuter så har den där ankan tyvärr gjort sitt. Men att ja, Greger har då fått sin leksak. Nu ska han då få lite gotti gotti. Greger, ska låta ankan vara lite. Greger, kolla. Kolla vad jag har. Sitt. Greger, ligg. Nej, ligg. Ligg ner. Stanna. Stanna. Stanna, Greger. Hur länge kan man köra? Hur länge kommer han vara duktig pojke och bara, oh, den där, alltså det bara saftas i munnen, kolla på honom. Kolla munnen på honom. Han bara, oh, kolla. Varsågod. Duktig pojke. Så låter han som en gris. Smakar den gott, killen? Var det gotti gotti? Är gotti gotti? Va? Vart du så trött av att leka? Somnar du? Är du trött, killen? Va? Förhoppningsvis så kompenserar det där och lite för vad som komma skall. Hela den här liksom vloggen cirkulerar ju då kring Greger. Vi ska få honom att bli liksom så glad som möjligt för att allt det där kommer tas bort. Sen när vi då tar och badar honom. Han kommer vara så tjurig. Han liksom bara sätter sig när man har badat honom. Sitter han i ett hörn och bara liksom såhär skitarg verkligen. Men jag tänker att vi kan göra en sak till för Greger och det är helt enkelt att gå på lång promenad. Kolla nu hur han reagerar här, Greger. Ska vi gå ut? Ska vi gå ut? Ska vi gå ut? Oj, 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 oj. Han blir alltid lika så overhyped. Ska vi gå ut, Greger? Ska vi gå ut? Ja, ska vi gå ut? Ska vi gå ut? Kom då, kom då, kom då, så går vi ut. Okej då, kära vänner, vi är då hemma igen. Jag sprang faktiskt, så det är ganska bra. Greger får mig att röra på mig och det känns bra. Alltså, det kanske ser jättevarmt ut ute, men det är så här typ 0,5 plusgrader. Så det är i stort sett minusgrader. Men att, ja, tiden har då kommit. Greger. Greger, du. Tiden är kommen nu. Vad är det dags för? Och bara för att bevisa nu liksom hur mycket Greger hatar att bada, alltså han vet ju då att badrummet där borta, att när vi går in där, så fort här vi går in där, då börjar han krypa och tro att man inte ska se honom. Så liksom han hatar verkligen att bada så mycket. Vi måste ärligt talat bära in honom till badkaret, för alltså så pass mycket vägrar han. Jag ska visa nu. Greger. Hej. Greger. Kom. Kom, killen, kolla nu. Kom. Kom. Kom, Greger. Kom här. Och han vet ju då att toaletten är här inne. Kom, kom Greger, kom. Kom, Greger, kom. Nu går jag in mot toaletten här. Kolla när han börjar krypa. Jag öppnar vid dörren här. Kom, Greger. Kom då. Kolla, jag börjar krypa. Kom då. Kom då, killen. Kolla. Greger, kom då. Kom då. Kolla. Han börjar, krypa. Jag vet att du hatar att bada, älskling, men du luktar bajs. Du måste bada. Greger, kom då. Kom då. Nu ska vi gå in och bada. Kom då. Kom då, kolla nu när jag ska låtsas bära honom, kolla. Han lägger sig platt som en pannkaka och total vägrar. Ja, alltså man tycker verkligen så synd om honom. Men det är ju så här, det är ju inte farligt. Han tar inte skada av att bada. Han tycker väl att det är obehagligt eller något. Men grejen är ju att vi alla måste bada. Han luktar illa. Och vi försöker liksom dra ut på det så mycket vi kan varenda gång. Men att det kommer ju en gräns när man liksom, man har inget val. Och ja, den tiden är då idag. Och ja, jag får väl helt enkelt bära in den i badkaret om så krävs. Ja, tiden är då kommen. Jag vet att du gillar det här. Men du måste. Ah, jo, vad skön. Ska vi bada, Greger? Ah, ska vi bada lite? Ah. Han är så tjurig alltså. Kom här. Så, nu tar vi stänger av den här. Nu ska du bada, Greger. Ja, du ska bada, inte lukta pum pum. Killen, vad duktig du var. En duktig pojke, Greger. Alltså han är så arg just nu. Stanna, stanna. Nu ska vi torka dig då. Ja, nu ska vi torka dig så du blir torr. Nej, stanna.
Du har ingenstans att rymma, älskling. Nu måste du bli torr här. Och samma sekund vi då är färdiga med själva badet nu, han kommer gå och sätta sig i ett hörn och vara tjurig. Bokstavligt talat flera timmar så kommer han bara sitta där. Nej, Gregor, stanna där då. Måste vi torka det? Alltså han har ju så mycket väck. Det är det som är problemet, att liksom han blir svettig, det börjar lukta mellan väcken och ja, okej då, han är då färdig och nu ska vi då släppa ut honom, så ska ni få se att han kommer kuta iväg och vara jättearg. Oh, hej, kom igen. Okej då, släpper vi ut det här. Kolla nu vad han gör. Han kutar. Kolla här nu. Nu sitter han här och han är tjurig. Han är arg. Om jag går fram och så klappar på honom nu, då kommer han att sticka. Kolla nu. Hej, Greger. Hej, det var väl inte så farligt va? Eller? Nej. Åh herregud, det där tar på krafterna. Alltså, jag tror han väger typ runt 25 kilo nu. Han är ingen lätt hund. Men kära vänner, stort tack för ni följde med oss hela dagen. Och det här är liksom en vardag i Feasthuset. Jag ska snart åka och hämta barna och sen ska det lagas mat och det ska redigeras och massa grejer. Så jag hoppas ändå ni tyckte den här vloggen var underhållande. Och om ni gjorde det, vad gör de då? Jo, ni bombar tummen upp, knappen. Hej, hej, hej. Men kära vänner, det var för oss den här gången. Och precis som vanligt, tryck på den knappen. Gilla och dela, det var för oss den här gången. Hejdå!